God jul allihopa och glad jul december på er. Och idag är det dag 19. Yay. Och vi har en sån där. Ho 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 ho. Yay. Santa Claus. Yes, och idag, det är inte den jag tänkte visa. Den får bara stå här för det jul. Sen har vi en liten snögubbe också. Ja, här. Ja, det är inte långt kvar nu på mina julvideos. Det är 5 dagar kvar till den sista. Då är det äntligen julafton. Om 5 hela dagar. Äntligen. Freaking julafton. Ja, det är inte den jag ska visa. Men den är faktiskt väldigt fin. Den kan stå där. Om den nu får plats. För jag ska visa upp en julvärd. Som funkar faktiskt. Men har ingen musik där. Kolla guys. Titta det här. Som ni ser. Jättefin. Ja. Här får den stå. Ja, det blir väldigt fint ljus. Ja, ser du tillbaka snögubben. Alltså det är verkligen Christmas feeling på det här. Hela det är typ en disco-sak det här. Nästan lite. Alltså ser ni hur fint det är. Alltså ser ni Christmas. En liten vinterland det här. Ser ni. Det är så fint med julen. Jag vill skaffa, när jag flyttar hem så ska jag skaffa jättemånga sådana väder. Små gubbar, små tåg och sådana här väder ska jag bygga upp en jättestor värld av. Till Winter Wonderland när jag flyttar hem. För de här är så fina. Ljuset och allt. Ja, då vill jag önska en riktigt god jul. Och så säger jag bara jul gilla, jul kommentera och jul prenumerera. Så hörs vi nästa jul. God jul guys, vi hörs redan idag, senare idag. Vi hörs i nästa julvideo. Då ska jag visa min chokladkalender för 19:e gången. Nu inte man lyckas till att visa. God jul!